Men var det kanske idiotiskt av mig att sluta med veckans boktips som jag hade under 50 avsnitt förra året, 2020 alltså? Jag tror egentligen inte det, men efter det där så har det liksom börjat komma böcker i brevlådan som jag är himla glad för. Tack så mycket för det alla ni som skickade böcker. Jag blir himla glad för det, så fortsätt gärna med det. Men innan jag berättar lite grann om de där böckerna som har kommit så tänkte jag att jag kanske skulle summera januari lite grann. Bara för skojs skull, nu när jag ändå har startat upp kameran och allt det här. Såg du min film jag gjorde om Teresa Gustafsson förresten? Hon som dansar. Hur cool är inte hon då? Och så kom det också ett nytt nummer av tidningen Fotografi, det här norska magasinet som är så himla fint. Och i det numret kan du läsa om min kollega och vän Åsa Sjöström. Jag fick dessutom äran att ta porträttet på henne. Tack så mycket för det. Men du kan också läsa om Paul S. Amundsen som verkar vara en mer än hygglig man. Liksom Björn Dählebäck, också han en himla fin människa. Men det är också lite om matfotografi där min kompis Per-Anders Jörgensen är med på ett litet hörn också. Gå och hitta den här tidningen du också. Finns på Pressbyrån på de flesta ställen. Förra året så jobbade jag lite grann med Thomas och Maja och vi ska göra lite grejer även nu under 2021. I julas skickade de den här kassetten till mig med Pekka Langers fototips. Den vill jag lyssna på men finner ingen kassettbandare. För något år sedan så åkte jag och min kompis Jenny Lehmann över till Köpenhamn för att kolla in filmen Krigsfotografen om Jan Grarup som nu ligger på SVT Play. Och jag älskar den här scenen så himla mycket. Se den där du också. Nu råkar det här vara förra numret av Kamera och Bild, men framöver under 2021 har jag faktiskt fått äran att skriva krönikor i den. Och det ser jag verkligen fram emot. Det ska bli riktigt roligt att få skriva, så jag hoppas du hänger med på den resan. Så nu i veckan så släpps det första numret av 2021 av Kamera och Bild, och i den har jag skrivit min första krönika. Ska vi ta det här med böckerna då, som sagt. Martin Kull, han skickar sin fina bok som han kallar Unika butiker ifrån Stockholm. En himla fin liten sak som jag tycker att du ska försöka få tag i. Tack så mycket för den. Patricio Silanis, han skickar också sin fina bok om sin resa genom livet och söker upp en gammal plats han har en relation till. Himla fint och personligt. Tack så mycket för den. Och så har vi också David Schmidt som skickar Mitt Stockholm som är också en fin sak på en tjock bok fylld med vackra bilder från Stockholm. Tack så himla mycket för den också. Vad snälla ni är. Så kom det två böcker av Ragnar Axelsson, islänningen, och han tipsade jag om även 2020. Men den här nya boken, Arctic Heroes, kan jag ju tipsa om igen då, så att säga, även om den är ny. Jag och Peter Frennesson och Per-Anders Jörgensen, vi var ute och käkade strax innan jul och så hamnade vi hemma hos Per-Anders och tittade i fotoböcker. Och då hamnade vi lite grann i belgaren Stefan von Flateren. Och honom tipsade jag om förra året också. Du kommer ihåg den där Elvis-boken, den gjorde han. Nu har jag också fått den här stora boken som man kallar Present. Ingen dålig sak om man säger så. Van Flateren, han är född 1969 och verksam i Belgien alltså. Även den här fina boken som man kallar bara B, som i Belgien, kom i lådan. Inte heller den några dåliga grejer. Ta en titt på hans hemsida också och även på de andra fotografnamnen som jag droppade i den här lilla filmen. Så kan det bli så att vi ses i det här formatet framöver, att jag summerar varje månad. Vi får se helt enkelt, men just nu ser du till att ha den bästa av månader som du kan. Ha det gott, hej!